Och här till upptakten till stunden mot Andorra så har vi dessutom finns ju mannen som vet halta spel landstest nummer 25. Det är inte nämnt att halta skilla från att han vann vid spalsen och landstest där. Men från to är han med även i hoppen som är frusker och klarer till resten han med även vid han flesta runt honom. Kvär säger to till en landstest mot Andorra och heimavetle för en av förskilt favoritter. Ja, så vann det här. Inte ofta med det här, men hiver in så... Så kan det också vara en trubbstövare och ut i att ta er förväntningar när det faktiskt när kan vara större, men i och med en vitt kli och klänna dysten och färg utrövinna, det gör vi. Nu är i Portugal, ta vart utse vi, ta skiftet av spelskipan och korta trutsar i värjena och flita lösen runt på det. För jag man som det, kan du också ta ut att du ser så ut här till? Är det lugga nämnt över det? Mivadlar lugga mycket kvart? Ja, det är ofta en... som så undrar jag att spela sig man ut om då det tror ju eller fem eller fyra eller till den box man klarar att spela ta ut här och om nej så där så jag tycker att det är synd att anpa August Tarkum att ska spela om där tror ju väl ned om man fyller flyttar en natt då kan se förra vi får väl inte ha spalt någon ekvar så att jag känner att det vinner så om det skulle bra smitta det någon så tycker jag det är en trubbel. Ja som det så jag så är jag vi ska ha Björn Gary nu då men där som strys det så väl när som sätter jag fingrarna i tjön där men från att jag är era favoriter då pröva kanske till onklar Alastis någon som vi har haft kvärt är det som brightest så när ta och hur är det man snackar om det faktiskt som för första landslaget att kan vara så som läser och kom fastar på framåt. Ja, jag tycker vi har sommar också ganska att nu skulder välja prestera och är det ganska vägna för att vad ska man säga, inte göra det något gott men i allt vi ska börja ut och gruva dans som en gång annan dyst och spela på att ta där styrkorna som vi där var och så om vi kan inte do på eller just längre efter som vi gör och ganska göra en dyst och kvar på kontra men kommer ganska spela eller större med den dysten och ja, till allt vi ska börja täcka något positivt. Och ta klara dit? Ja, jag hade att vi är några taktens vör under Portugal och så visst det att utan kontroll att affärer så är det Lennon Shelter där framme och i sånga lökt jag står få ta lukna chanser så skulle han också skåra mot Andorra. One of the best han kommer nu. Jo tack för det. Hallå sig från Benjaminsen som alltså är vi kommer upp på så en 2.5 där landstest. Tycker du fylla vi att ta oss vidare och till er imorgon klockan 5.